Tack, herr talman, herr kommissionär. Det är nödvändigt att EU tydligt visar att kampen mot terrorismen är en solidaritetshandling, både symboliskt och praktiskt. Mer resurser behövs för att Europol tillsammans med våra nationella säkerhetstjänster ska kunna samarbeta och uppnå resultat. Det visar inte minst den senaste tidens oroligheter efter den återupplivade konflikten med Mohammed-karikatyrerna. Kampen mot terrorismen, som har sagts här, måste alltid bekämpas med lagliga och proportionella medel. CIA-flygningarna i Europa användandet av tortyr som skenavrättningar, waterboarding som nu CIA erkänner har skett och inrättandet av särskilda hemliga fängelser måste med kraft fördömas. Och här borde, herr Frattini, EU ha agerat mycket kraftfullare än vad som skett. Det är bra att rapporten tar ett bredare grepp och tar upp de faktorer som bidrar till ett ökat stöd och förnyad rekrytering för grupper som tillbakavisar våra samhällsmodeller till förmån för våld och sekterism. Det faktum att gärningsmännen för de senaste årens fruktansvärda illdåd föddes eller var uppväxta i Europa var en brutal tankeställare för att vi också måste se på våra egna samhällen med mer kritiska ögon. Vi behöver dialog och en ärlig diskussion om vår integrations- och viseringspolitik. Här kan och får vi inte ducka för svåra frågor. Men en sak är för mig självklar. Det är våra värderingar som ska vara grunden för vår gemensamma lagstiftning. Den aktuella debatten om sharia-lagen i Storbritannien visar att ädla syften kan hjälpa mer än hjälpa. Talman, vi måste också se till att den gemensamma lagstiftningen inte stör eller tränger undan viktiga grundlagar, bland annat vad gäller yttrandefriheten. I rapporten talas om att införliva en ny definition i rambeslutet, rättfärdigande av terrorism. Jag tror att det här är olyckligt. Inte för att det inte kan finnas anledning att se till att alla medlemsstater har goda lagar mot anstiftan, utan därför att det är svårt, för att inte säga omöjligt, att hitta en definition som skulle tillämpas likartat och som inte skulle leda till svåra tolkningsproblem. På ena sidan, herr talman, står den viktiga uppgiften att hitta former för att bekämpa terrorism och rädda liv. På den andra sidan står yttrandefrihetsprincipen och ambitionen att hålla en hög nivå av rättssäkerhet i Europa. Det handlar om att finna en rimlig balans. Tack.